Matte 2b 2142 och då så ska vi bryta ut och förkorta. Då har vi ett bråk här. och Tipset är att snegla i nämnaren här. Vad har jag här? Jo, jag har en femma där nere. Kan jag fixa så att jag bryter ut en femma här uppe? För då kan jag förkorta bort dem mot varandra. Och ja, 15 kan jag skriva som 5 gånger 3 och 20 kan jag skriva som 5 gånger 4. Det vill säga då kan jag bryta ut en femma och det gör jag här. Där står 5 Vad har jag kvar då? Jo, jag sa ju att 15 kan man skriva som 5 gånger 3. A blir det ju då. Femman är där. 3a blir inne i parentesen. Plus 20 skrivs som 5 gånger 4. Det vill säga 5 är här och 4 är inne i parentesen. Nu har jag skapat mig en 5 i täljaren och en femma i nämnaren. Nu förkortar jag bort dem. Och då får jag bara det kvar som är här. För då blir det ju en etta här nere i nämnaren. 5 delat på 5 blir en etta. Så 3A plus 4. Här har jag 12 minus 15 tre, äh, 15x. Snegla på 3an. Kan jag få till 3 här uppe? Ja, 12 är ju 4 gånger 3 eller 3 gånger 4. 15, 3 gånger 5 gånger x. Då kan jag skriva 3an utanför parentesen. 4an blir kvar inne i parentesen för 3 gånger 4 blir ju 12. Minus eftersom vi har minus. 3 gånger 5a, ja det blir ju 15a. Eller X står det, förlåt, X. Nu har jag skapat med treorna där utanför. Nu kan man förkorta bort dem och då har jag kvar det i parentesen. Här sneglar nere. A har jag där. Har A upphöjt till 2, det är ju A gånger A. Plus 3 gånger A. Ja, då har jag ju A överallt. Jättebra. Skriv A ett utanför och då har jag kvar ett A i parentesen plus en trea. Det andra A är där. Nu kan jag förkorta bort dem och då har jag kvar detta a plus 3 Här kommer en liten större 4b ska vi hitta nu här uppe ja, 12 kan vi skriva som 4 GÅNGER 3 GÅNGER b GÅNGER b Minus 4b Ja där kan vi ju faktiskt, här att jag, här kan jag bryta ut 4b på en gång då får jag ju bara en etta kvar där Och här, 4b bryter ut 4b här då har jag ju 3b kvar Titta här, 4b gånger 3b, ja det blir ju 12b2 minus 4b gånger 1 blir 4b. Nu kan jag förkorta bort dem och då har jag 3b minus 1 kvar, alltså det som är i parentesen. Japp, nu skriver du av den här uppgiften och sen så löser du den om en stund igen. Helt själv.